källarvåning i ett vanligt höghus. Som muslimer brukar använda i brist på riktigt bönhus. Finns det risk att du som bor där måste, fast du knappt är vaken, fly från huset, fast du inte har någon del i själva saken. Det är dags att ta människors oro på allvar. Farliga grannar är otryggt att ha. Om vi vill bo tryggt i vårt hörn av världen, mångfald är riskfylld men enfald känns bra. Det är lätt att ta parti för olika minoriteter som förföljs i länder som man knappt kan minnas vad de heter. Men när samma människor råkar illa ut i vårat grannskap, kan ju hända att vi själva råkar ut för samma fanskap. Det är dags att ta människors oro på allvar. Farliga grannar är otryggt att ha. Om vi vill bo tryggt i vårt hörn av världen, mångfald är riskfylld men enfald känns bra. Rasister som maskerar sig som goda patrioter, tar till vapen och beter sig som kompletta idioter mot de andra, de som de har gett sig fasen på att hata. Kan det drabba även oss som går omkring på mammas gata? Det är dags att ta människors oro på allvar. Farliga grannar är otryggt att ha. Om vi vill bo tryggt i vårt hörn av världen, mångfald är riskfylld men enfald känns bra. Ideologer som tagit miste på idéer och klischéer ser en mening i att grishuven placeras i moskéer. Den konflikt de lever av, en som de säger sig bekämpa, vill de skärpa hela tiden och på inga villkor dämpa. Det är dags att ta människors oro på allvar. Farliga grannar är otryggt att ha. Om vi vill bo tryggt i vårt hörn av världen, mångfald är riskfylld men enfald känns bra. Mångfald är riskfylld men enfald känns bra.